Sverige. Kungar, drottningar och gränser från medeltiden till början av 1900-talet. I slutet av 1300-talet ville drottning Margareta, som regerade över Norge och Danmark, att Sverige, Norge och Danmark skulle samarbeta och Kalmarunionen bildades. Unionen såg ut så här. Riket styrdes av en regent och det började med Margaretas systerdotters son Erik av Pommern. I Sverige var svenskarna inte så nöjda med unionen och bland annat den här mannen, Engelbrekt Engelbrektsson, ledde uppror mot Erik. Under ungefär 100 år hade Sverige ibland riksföreståndare, som till exempel Sten Sture den äldre, och ibland kungar. 1520 blev den danske Kristian den andre kung och precis efter kröningen i Stockholm dödade han omkring 100 adelsmän, biskopar, Stockholms borgmästare och andra som stod på Sturepartiets sida. Det fick namnet Stockholms blodbad. Det här ledde till uppror bland svenskarna och 1523 tog Gustav Vasa makten och blev kung i Sverige. Gustav Vasas förfäder var riddare sedan långt tillbaka. Kalmarunionen upplöstes och Sverige bestod då av Sverige och Finland, förutom Skåne, Blekinge, Halland och Gotland som var danskt, och Bohuslän och Jämtland som tillhörde Norge. Gustav Vasa regerade i 37 år tills han dog och då tog hans äldste son Erik den 14:e över. Erik var lite psykiskt instabil och lät mörda flera adelsmän för han trodde att de var emot honom. Till slut satte Eriks bror Johan Erik i fängelse och Erik dog där. Det sägs att han förgiftades av ärtsoppa. Johan den tredje blev sedan kung och han ville att Sverige skulle bli mer katolskt, så han gifte sig med en polsk prinsessa, Katarina. När Johan dog tog sonen Sigismund över. Sigismund var kung både i Sverige och i Polen. Polen var aldrig svenskt, men Sverige ockuperade Polen några år. Sigismunds farbror Karl IX gillade inte katolicismen, så han störtade Sigismund och blev kung själv. Sigismund fortsatte dock att vara kung i Polen och Litauen fram till sin död. Karl IX krigade mycket och dog i ett krig i Danmark. Då fick Karls son, Gustav II Adolf, bli kung. Han krigade också en del och dog i strid 1632. Innan dess grundade han Göteborg och Sveriges tid som stormakt började. När Gustav II Adolf dog blev hans dotter Kristina drottning som 6-åring. Hon fick hjälp av förmyndare tills hon blev vuxen, men hon var mer intresserad av kultur och vetenskap och flyttade till Rom. Hon gav bort tronen till sin kusin Karl X Gustav. Karl X krigade och tvingade Danmark att ge Sverige Skåne, Blekinge och Halland. Karl X dog plötsligt av lunginflammation, 37 år gammal. Och hans son Karl XI blev kung. Karl XI var med i ett krig mot Danmark som ville ha tillbaka Skåne, vilket de inte fick. Men i övrigt var det en lugn tid i Sverige. För att Danmark och Sverige skulle hålla sams arrangerades ett äktenskap mellan Karl XI och den danska prinsessan Ulrika Eleonora. De blev väldigt kära, men dog tyvärr av sjukdom båda två. Ulrika vid 36 års ålder och kort därefter Karl XI, 41 år gammal.
Deras son Karl XII tog då makten, bara 15 år gammal. Han krigade mycket och blev till slut skjuten i Norge 1718. Det ryktas att det var en Fredrik av Hessen som sköt det dödande skottet. När Karl XII dog var stormaktstiden över. Den tyske Fredrik av Hessen hade tidigare bett Karl XII om att få gifta sig med Karls lilla syster Ulrika Eleonora. Ulrika blev drottning efter sin brors död, men efter 2 år lyckades hon övertyga riksdagen om att ge kronan till maken Fredrik. Fredrik den första tog över och nu började den så kallade frihetstiden. Politiska partier började växa fram och kungen blev faktiskt fråntagen den egentliga makten. Mest efter att svenskarna var arga då Fredrik gav bort Estland och Livland till Ryssland. Fredrik lärde sig aldrig svenska och författaren August Strindberg kallade honom senare för Sveriges sämsta regent. Ulrika och Fredrik fick aldrig några barn, men när Fredrik var 54 år inledde han en relation med en 16-årig hovdam på slottet och fick 4 barn med henne. Det var en stor skandal, men Fredrik fick ändå fortsätta vara kung fram till sin död. På 1700-talet bildades 2 partier i Sverige. De kallades på skämt för hattarna och mössorna. Hattarna var främst adelns parti och mössorna representerade främst de lägre stånden. När Fredrik den första dog pressade den ryska tsarinnan Elisabeth Sverige att ta den 40-årige tyske Adolf Fredrik till kung. Adolf Fredrik fick inte mycket makt, men han gillade mat och dog efter en mycket stor måltid. Hans son Gustav III ville ha mer makt och tog tillbaka makten från riksdagen genom en statskupp 1772. Gustav älskade teater och kultur, men adeln gillade inte kungens politik, vilket ledde till att Gustav III blev mördad på en maskeradbal 1792. Efter mordet blev Gustav III:s son Gustav IV Adolf kung. Han gillade inte Napoleon som hade stor makt i Europa. Och eftersom de flesta länder då var på Napoleons sida och Sverige var svagt passade Ryssland på att anfalla, vilket gjorde att Sverige förlorade Finland 1809. Då blev svenskarna sura och avsatte Gustav IV Adolf. Gustavs fru hette Fredrika Dorothea Wilhelmina och tack vare henne heter 3 orter i norra Sverige just Fredrika, Dorothea och Wilhelmina. Gustav och Fredrika blev förvisade från Sverige, blev satta i en båt i Blekinge och kom aldrig tillbaka. Kungen kallade sedan sig själv för överste Gustavsson. När Gustav III hade mördats och Gustav IV Adolf hade avsatts så blev Gustav III:s bror Karl XIII kung i Sverige. Och en ny grundlag infördes 1809 som innebar att kungen skulle dela makten med riksdagen och regeringen. Karl XIII hade inga egna barn. Hans enda son dog en vecka gammal. För att få en tronföljare adopterade Karl först den vuxne danske prinsen Fredrik Christian August, som tog namnet Karl August, eftersom namnet Christian inte var så populärt efter Stockholms blodbad. Karl August dog tyvärr efter en väldigt kort tid i Sverige, 1810. Då beslutades det att Sverige skulle ta den franske generalen Jean-Baptiste Bernadotte till kung i Sverige. Jean tog med sin fru Desirée
som fick vara drottning och Jean fick namnet Karl den 14 Johan. Karl den 8 hoppades att Karl Johan skulle ta tillbaka Finland från Ryssland, men Karl Johan ville istället ha Norge och Danmark fick ge bort Norge i januari 1814. Norge var inte så förtjusta i det och skrev en egen grundlag den 17 maj 1814 och därför firar de sin nationaldag 17 maj. På sommaren 1814 blev Norge ändå tvingade till en union med Sverige efter ett kort krig. Detta var Sveriges sista krig. 1905 var det nära att bli krig igen, då Norge ville vara helt självständigt. Men Sverige och Norge lyckades lösa det fredligt. Sedan dess har våra gränser sett ut som de gör idag. Bernadotte-ätten är kvar, men sedan 1975 har kungen ingen makt.